Välkommen till LeafNews.se:s veckorapportering om det viktigaste som har hänt gällande Leksands IF den gångna veckan. Eftersom det har varit speluppehåll under den gångna veckan får vi rapportera om saker som hänt utanför Tegera Arena, och det första som kom i fokus var Leksands ekonomi. Det rapporterades från Dalarnas tidningar att Leksands kommun hade nekat att bli borgenärer för det lån på 25 miljoner som Leksand ansökt om. Anledningen sades att slaget mot kommunen skulle bli för stort om Leksands IF skulle gå i konkurs. Frågan är om inte det är just därför de skulle bevilja lånet. Hur som helst gick Leksands vd Doverskog senare ut och dementerade att de fått avslag från kommunen, då det helt enkelt inte tagits något beslut. Han rapporterade även att tongångarna mellan Leksands IF och kommunen var alltjämt positiva. Något som däremot är en tämligen bra nyhet för Leksands ekonomi är det faktum att Dala-derbyt som går av stapeln i Globen den 5 januari är så gott som slutsålt. Rapporter avslöjar att den enda sektion som inte gått åt helt till försäljning är sektionen där Mora supporterklubb Drakarna ska stå. En annan god nyhet är att Mattias Timander nu är fullt återställd och tillbaka efter sin 2 veckor långa sjukdom. Mycket viktigt att få tillbaka en sådan pjäs. Under speluppehållet har Juniorkrona haft en 4-nationers turnering där Leksands Filip Forsberg och Jakob Delaros var uttagna. Filip Forsberg ådrog sig dock en höftskada och kunde tyvärr inte delta. Jakob Delaros, yngst i det svenska laget, bidrog med en assist under de 3 matcherna som spelades. Veckans sista nyhet är att Leksands egna pizzabagare Allen Bibbers nu finns på Instagram under namnet Mr. Allen. Backen har tidigare hållit sig aktiv på Twitter under samma namn för de som inte visste det. Vår Facebook-kampanj fortsätter där vi donerar 1 krona till Leksands IFs initiativ Vision 2019 för varje person som gillar vår sida. Detta kommer fortskrida november ut eller tills vi når 1000 personer. Just nu har vi nått strax över 700. Veckans fråga är vad Leksands IF betyder för Leksands kommun och hur tror ni att kommunen skulle klara sig utan laget? Svara gärna med en kommentar till den här videon, och gillar ni det ni ser får ni mer än gärna ge oss en tumme upp nere till vänster. Slutligen vill vi tacka alla er läsare och tittare, och om ni vill ha ett enklare sätt att följa Leksand i media så besök vår sajt leafnews.se, följ oss på Twitter eller gilla oss på Facebook.